Taktik. Standard. Alla hus. Jag går bara... Alla hus, två vänta och tre springer långa. Du hänger på mig, du hänger på mig. Spring efter gul, spring efter gul. Jeppe. Jeppe, din dumma jävel. Hus. Det är väl två slow på. Nej, jag har gjort om den. Vi springer in till A. Vi springer till långa. Med Jappan. Jag littar nu. En boiler. Hoppa ut. Under tak. Lång 1 HP. Mitten också. Pusha banan. De har pushat allting alltså. Fan vad dåliga vi har. Vad är det för jävla sopa? Nu. Där gick det sådär. Man ska ut. Man ska ut. Dyka lång igen. Vi ska springa lång. Ja, det visste inte jag. Så jag gick upp. Du fastnade i boiler också. Du måste hoppa ut där alltså. Vi kan inte stå tre boiler och vänta. Alla ni fastnade typ ish utanför boiler. Ja, vi forestar. Nej. Och så här kör vi full läck och köper vi nästa. Ja. Ja, nu är vi kör. Nu klipper vi börjar så. Vi har det. Så sätt. Målhus. Jag klarar inte någon, jag klarar inte. Tänk alltså, minus 92 i två hits. En kammal låg uppe på... Ja, det var inte han alla. Nej. Var det, vad gjorde du på? Minus 60 på en på B och så minus 92, så ni borde gå B. Ja, ni borde gå B alltså, 100%. De har två låga. Ja, vi har kort B, eller scout. Scout, ja. 40 hoppet samma som bara gubbe. AVP eller scout, rubba 2. Vad fan fick tre föräldrar? Vi chillar på målla trean. Eller trean, 100%. Vi chillar på, jag vet inte om man målar. Men vänta, jag dödar av en. Finns ingen jävla AV. Dubbel öppen. Du träffar, gurka. Snyggt. Del, close, död. Bra. Ja, vatten. Det här gäller vi. Jag har bakom. Jag gäller vapenfylla. Kommer. En. Destruction. Ute, kolla. Smoke, bra. Chilla nu bara, Fylle. Vänta. CT och Conny. Ja. Oh! Bra! Jävla ace man drar! Bra, Fylle. Mm. Bra med extra. Fucking easy alltså! 6-0-0-0-0. MVP. Alltså, han hade kommit så där långt utan oss på. MVP. Han fick klappa sig på ryggen. Tack vare Danes Force. MVP Mervit. Ja, verkligen. MVP Mervit som gav honom den fyran. Ja, verkligen. Det är team ace. Ja, faktiskt. Ja. Samma Ford nu köpte jag. Jag är helt bit på någon. Flash mig själv. Jag tar bomb. Bra, Björe. Hubby är clear alltså. Nej. Jävla förr du kände det het. Ah. Jag flashar sig efter köra nu. Trea, dinkad. Dinkad trea. Våga bara. Våga bara. Behöver inte hålla på trea. Trea är dinkad. Så. Bra boys. Mycket bla. Bla. Örat, kan du droppa, eller någon droppa ök? Eller vill ha en bla ök? Alltså, ja, jag menar. Ja, men vadå? Bla. Bla. Han var ju skön. Bla, där. Bla. Kör kasta ingenting, man. Kasta ingenting. Vilka var du skulle träffa imorgon, Fille? Men gör ja, jag ska nästan nu skulle träffa brudarna så nu jag har ingen aning. Jag skulle bara göra vad som ska hända. Ja, okej. Vill jag flörpa det hörnet? Jag är uppe i mitten alltså. Där hus. Bob 1 2 3 3 3 3 3 3. De är dubbla. Ja. De hade echo. Mycket bra köpte. Boys. Jag gick undan bara. Mm, där ser bara tjoff. Så du sprayen eller? Ja. Riktigt jävla vild var den. Shit vad han gick all in i huset som stod, du vet där. Nej. Förbi trappan. Med kniven uppe. Jag liksom stod, jag hoppade in i window room och hacksade allting. Fuck, nu blev jag blockad alltså. Så in i helvete. Det där gillar vi.
4 nej spe, 4 nej spe, 4 nej spe. Spring. Var det 4? Ja. Jävla vad det ljuger. Nej, det var 4. Ni tar ju för lång tid på er alltså. Jag kör lång. De kommer ju vara på van nu. Akta på ett. Är det boiler? Ännu. Boiler, 1, 2 HP. Vi har upptight. 1, 2 HP. Oj. 1 HP. Men fitta, boiler. Jag har väl blivit övertygad om att... Alltså jag har väl blivit övertygad om att... Jag tar gärna dropp, Jeppsson. Jag kom mid. Bakom dig, vänster, höger. Här, tack. Jag behöver också dropp, Jeppsson. Ah, ja, du är ingen som är kus, eller? Jo, jag är kus, men jag tågade bara... Mm, bra. Vadå bra? Då kan du... Det är nice att höra då om... Ja, han kan vara boiler. Ja, Danne sa ju bara 4 nöjt, så att... Ja, fyra. Det är ju 5 per. Han stod ju. Ja, vet. En close långa tror jag. Jag kör någon. Det är 5 per. Död långa, bra björn. Det var en till långa. Han hivar vi, jag resmokar den här. Jag vet. Har du flash eller? Boiler. Nej, vad säger jag? Boiler, graveyard. 1, 2, 1. Graveyard. Och en långa. Långa AV. Lång död. En död B. Han är. En B och en långa då, eller? Ja. Oh. Yes, kan sitta... Han är bäst i världen också, tydligen. Gå. Jag måste ta bomben. Oh, okay. Minus 50 på B. Minus 50. Ja, men bomben är banan. Ja, det där gillar vi. Oh. Springa! Nej! Vilken jävla... Vad är det för Robin move? Fan där! Ja, han var bra. Jag kan vara vart som Jeppsson. Ja, men det gillar vi. Där kom strafen in, nu är du räddad. Mitt. Jag hör mitt, det. Mitt. Ja, vänta då. Han kan ju vara på kort. Nice. Yeah! Taven, jag är fan hungrig. Danne, ska man lira AWP så måste man vara aggressiv, man kan inte stå och flöjta som där den gör. Du måste köra entry break. Ja, men kolla på det här då. Alex, vill jag ha... Du får den här. På det för en entry. 5 sekunder. 4, 3, 2, 1. Nej, okej. Nej. Det är inget mer av. Va? Det var en skitseger. Joj. Vi har haft typ 20 sekunder på det nu. Danne fattande. Nej, jag flashar. En är jättelåg med. Jag choka. Kan du hjälpa mig då? Vi går bet tillsammans då. Flashar alla knappar. Jag stod med en flurig under handen. Har de av en? Nej. Nej. Runt det. En är CT! Nej. Bra, en till här eller? De blir såld alltså. En CT i alla fall. En planta standard. Pusha smoken. Och med banan också. Bananen och en kyrka. Bra, sista banan. Flasha banan, Danne. Jeppe. Nej, det gjorde det inte. Flasha banan, Danne, Jeppe. Ja, jag vet inte fan vart han har tagit vägen. Ta av fem djur. Djur. Vart är den där? Banan. Ja, den är död. Ah, okej, förmodligen saver den. Det är förmodligen ingen av er som tänkte slänga bort den eller typ ta bort den. Han har saver den. Jävla nötter alltså. Kommer smoke. Fan, kom där. Jag kan droppa det. Jag känner, det där kallar vi aggressiv AWP. Ja, sen att man inte fick någon hjälp utan du stod med en flurgon i handen. Ja, men jag kommer bli halvsökt och så flashar det över. Men ja, det var skitbra. Vad i helvete? Alltså, Danne... Nej, alltså... Pika om bananer.
vinden här runt. Ja, han gjorde det i alla fall. Trilla, de kommer att pika överallt. Två var close mid i alla fall. Vi har mycket nades. Den är lång. Jag rappar ner hus. Död B. Sighten. Side. Rulla nu. Målar jag bra. Kommer att måla trea, vi kör B. Oh, vilken jävla nade, jag är helt brutalt borta här alltså. Jag hör ingenting. Danne går in först. Nice. Det jag målar trea målad. Spring, är det? Kör. Vad fan, jag fattar ingenting. Av PC1. Ultad. Nej. Ingen aning. Vi vet inte dumt om vi skulle gå, de är minst två på B liksom. Ja. Men det har varit lugnt om det var en bra smak. Det är en på sajt. Ja, mörka. Ni, ja. En då kom en liten scen, det är en på sajten. Nej, men det har alltid varit en på sajten. Det har ju ingen sagt. Jag är sann i det. Det är en på sajt. Ja, skitsamma. Alltså, hade smak varit bra i sjätte så hade det varit lugnt. Ja. Vem var den som la den? Jeppsson. Noob. Exposed! Noob Jeppsson. Ja, jävlar. Jag gick hade med. Jag vet. Så hur dör han inte där? Minus 90 B. Minus 90 B. Jaha! Vilken jävla svandikare! Hoppas framför! Han blåste i bakre järnbalken. En minus 90 på B. En långa. En B. Men varför har vi inte pengar? Hallå? Det var jag som... hade så jävla lite pengar förra. Köp ändå det här. Alla kan köpa det här. Köp. Här kan vi inte hålla på och köpsa. Köp. Jag drar en Robin i banan. Ja, jag ska trada mig i banan. Jag kommer upp och ställa mig i väggen. Ja. Men, igen. Trada mig i banan. Gör de ner. Vad fan kastar grejer? Ja, hörru, jag fönsterflashar. Bra. En till där. Kom nu, han var vit, jag bara. Vi plockar banan. Ja, det är föredrag att du var med uppe där, men... Flashar. Men inte, jag flashar igen så pushar du igenom. Ja, 3, 2, 1, sväng. Bra, Epe. Jag tar bomben. Ja, det är ju bara att tåga in direkt. Ja, men han pushar igenom, vilket jävla... Ja. Kom av. Ja. Vad är det för sopa som springer? Kamba, gå appan. Vill du gå tillbaka till mitt? Eller en låda. Kamba mid. Kamba kort. Jag har smoke och flashes. Vänta för kort då. Flasher. Flasher. Långa mot arch, låg. Pika låg nu, alltså lång där din smak lägger. Ja. Det här var dumt. Ska du köpa? Bra. King. Inga sådana dumheter förlåt. Jepson. Ja. Den här flashen vill man inte ha så att de kan se den alltså. Du måste slänga den som precis poppar eller så att den studsar till vänster. Du kom ju då, kolla rakt in nu. Skulle gå ut och pika bara. Jo, men jag trodde inte du skulle slänga den fram dit.
För då kan de ju se den samtidigt som jag liksom. Jag kastar inte TS på. Nej, det slänger till vänster. Ja, jo, men... Så jag kan pika innan den poppar. Men om jag kastar den till vänster, då kan det vara en ABP-fall. Det är därför jag lägger den där. Långa AV. Fitta, du. Minus 54, det är 2 banan plus. Pika nu. Med 2 banan. 2 till höger. Här, fylla. Min AK flög ner. Här, jag boostar. Han är ju bara tågan. Den. Ja. Nice. Sandags. Wow. Bra. Bra, Björn. Chilla nu. 3-2. Sista var CT också. CT. Rust. Nej. Värstning. Jag bör stänga av din jävla böga musik. Vad är det jag ska stänga av? Björn, kan du droppa? Ditt jävla musikkit. Hur fan ska jag stänga av det? Du stänger av volymen på musikkittet, Filip. Så hör du inte. Jag stängde av det första dagen, tror jag. Ja. Nej. Flasha mid. Akta mid. Snyggt, Björn. En pika banan. Bra, Björn. Björn, fuckar den. Det är helt sjukt att du inte får ett kul bakom dig. Jag sprayade ju fullt. Jag är inne av boys. En T-boller kan vara hus någonstans. Eller mitt igen. HB. Det är ju en här bara. Helvete vad jag blev blockad hela jävla rutan. Där hus. Har vi in från sista då? Eller skjuter man? Han är precis bakom väggen. Donna har han. Fan, jag vill trigga Junior och Wilson. Skriva att det är dags att byta posters på B på ett tecken. Alla. En AK. Jag ska inte vara dryg. Även om jag vill vara dryg. Robin hade ju skrivit för länge sedan. Ja. Vad är det han ska skriva? Nej, jag vill skriva dags att byta killar på B. Richard, alltså det är som att köra samma hål hela livet. Jag flashar kort, Olle. Kan du lyssna, eller? Ja, men jag är koncentrerad. Flashar igen. Jag följer med dig på en är lång. En är säkert green i boiler. En... Men det är ett skämt! Boils. Han pushar ner på. Två där, en till. Nej men wow. Han måste du ha fan. Ja, jag vet men jag... Bomben. Mindfuckad när en... första dog. Vart lade du ner på? Jag skickade den åt helvete. Ja men jag skulle ta den, jag skickade min åt helvete. Ja, jag skickar min åt helvete. Då är in i helvete. De har köpt sig, ni vet. De har inte echo. Så då springer ut och slänger AK sitt supervärt. Eller ska man slänga varje runda? Du siktar lite snett, kanske, eller? Du satt den. KB, kör. Bussar ju inte. 13 sek. Pussy. Har du haft mer tid där det gått för? Jag älskar att klatscha, det vet jag. Lille Sifnix. Lille Bacon. Sifnix. Siffla. Lill Pröjsan. Biffelist. Har någon av vapen eller? Nej. Nej, det var nog. Droppa inte med bomben. Danne ska tåga på sig.
Jag kommer hålla in W hela vägen fram in på B-site. Ni som vill ha gratis Echo Frags, häng på. Nej, med två där. De har två på någon varenda runda. Jag har lagt två smaks bananer nu alltså. Jag försöker dröja ut den till mitt smak. Jag har 30 vapen. Vill jag köra mot B? Jag har lagt två smaks här. Ja, just det. En close pick. SN, liksom, fan. Ofta båda kör aggressivt fortfarande. Ah, ja, ja. Nu är det bara tåga av fort som fan. Det är bara tåga av. Fan, jag är nyss fejkat. En lång, en lång. Ja, jag kan smoka. Nej. Det här är extremt. Trade mig, jag låg. Ja. Det är det, en lång. Jag flashar mot pit lång. Oh. Fint, jag plantar sajt. AVP, AVP. I libba. Ut i libba, mot arch nu. En är kort. En korta. Håll lång. Sista korta. Bra, ja. Bra entus störet där. Ja, ty. Hörru. Hörsa. Ja. Vi nejdar Astralis vägen. Jepson droppar nakt om mig. Tack. Vi chillar, vi mollar. Du mollar upp först. Och så nejdar vi över vägen bara. Du vet där man brukar slå med AVP'n. Ja. Vi nejdar där alltså. Du mollar nu först. Och sen väntar vi, sen kastar vi. Ja, du mollar bil. Så där mollar man bil. Aj, aj. Med 3B. Ja, då slänger vi. Ja, 3, 2, 1. Ska vi köra B där ute på scheman? De är 3B. En lång här var det. Här kör de med. Här kör vi. Jag vet. Du är en jävla idiot. Flash också bakom oss. Det är en till B någonstans. Öva. Ja, ja. Jag är grej. Jag älskar ändå mina Dannes communication med B. Nej där nu vet jag att han bara flashar jävligt ihop. Nej där flashar bak. Vad säger du Fille? Jeppe, du vet att jag lirar där. Ah, ja, men nu spelar jag där, jag kallar. Nej, nej. Ja, då spelar jag långa i så fall. Jag kan flasha ut. Jag och Örsa spelar mid. Jag kan flasha ut två på B. Ah. Nej, men Jeppe, du kan ta långa om du. Jaha. Nu är det bara ska B. Eller låt mig du går alltid B första rundan Jeppe. Inte rulla hus med det. Jag skulle tänkte flasha ut folk. Hus. De springer på. Känns helvete. Många? Ja. Nej, typ 3 kanske. Minst 4. Bomb där. En pit, en sight. En boiler. Kort och pit. Sista pit. Stora. Ja, stora van. Stor broken. Ja, wow. Jävlar vilken runda han gjorde alltså. All right. Hur håller vi nu alltså? Jag håller BCT. Jag kör korta på. Jag behöver inte ens gå någonstans. Danne, vill du gå A eller vill du gå B? Jag spelar ingen roll. Ändå av råläckor nu. Vi driver nu. Ja. Jag träffar i alla fall. Minus 13. En second. Boiler, akta alla! Boiler! Throwing fire. Två B. Tre B. Boiler också. Minus 60 på ena. Fan, ska du så? Kommer med Darwin. Ja. Bomben.
Faila. Ja. Sista mid. Du har en flash. Han såg att du gick in i alla fall. En mot den. Nice. Hinner. Ring kit. Åh, oh, du har! Hinner ändå. Vilket jävla alltså, vilken jävla runda! Vilken jävla maskin! Nice. Jävla, du hinner. Alltså, Mervid! Vilken jävla maskin! Alltså, Mervid! Fan, vad lätt, Mervid! Vilken jävla runda! Vad gör det? Du har alltid gjort det där. Det är det bästa jag har sett. Shit! Rejäl jävla runda. Ja, Danne, droppa M4 för helvete om du ska ta den där. Va? Men du kan inte slänga ett fucking vapen på mig och sen förvänta dig att jag kan... Nu får du gå B, Jeppsson. Nu får du gå B, kan jag säga. Men jag vill inte spela B med fillarna att kolla CT. Nej, men ska du ta mitt vapen, då får du fan ta min puss också. Ja, jag får väl göra det då. Död mid. Den där lär du klippa med dig. Dra mig i lösgruset. Han är close mid. Close mid. Alltså, det är den sämsta flashen jag har sett med dig. Den laddar nere på dagen. Många B. Bra övrigt. Försöka överleva. Kan vara kort. Måla bara en B. Ser ingen uppe mid. Jag tar över mid om du vill hålla ut. Ja. Bra. Bomben mid. Omligger. Bra. Vi är det är talat många mid om, eller många B om det är en B. Nej, men det var två B. Danne, jag droppar en AK på dig nu. Ja, tack. Varsågod. Jeppe, ska du också ha den eller? Ja, ge mig. Nej. Jo, jag ro den. Tror du själv eller? Ro den. Jag ser nej där så kommer jag gå till höger. Ja. Oh. Du stod enormt i vägen för mig förra runden. Ja, jag vet. Jag är runt min jävla scout. Jag har ingen mål då. Close B. Mycket. Berush. Jag rotar. Berush. Ja. Vänta lite. Alltså, vad gör du, Filip? Vadå, vad gör du? Dum i huvudet, eller? Jag dödar två och dinkat på Per. Banan. Jag är banan. Han är i smoken. Fin. Jag dinkar tre först på den. Nej, gillar vi. Jag var nära mig, men du... jag hade ju tappat någonting i vägen där. Ja, frågar vi igång. That's a negative. Nej, go. Roger that. That's a no. Throwing a grenade. Throwing fire. Jag har ingen att slåpa, alltså. Snyggt där. Vad myttar du för? Flasha med. Oj, gör det inte. Drog jobb med flash. Jag är vit, alltså. Jag håller bara boil just nu, den. Ja. Jag vet. Oh, de boostar, backa. Ja. Jag smokar min första. Ja, jag har ingen smokar. Pikar du eller inte? Ja, jag shoulder peakar. De smokar. Ja, smokar jag smokar också. Bra smök, tack som fan. Jag flashar B. Akta. Stå kvar. Jag är så långt bak rången.
Kolla mitt 3-2-1. Så in. Smokar oss. Smok B. Bra Björn. Rota B. Bra Björn. En minus 50 EP. Jag tror jag dinkade han. Träffade du honom typ eller? Han är uppe på. Jag tänker på att han kan hoppa upp där så jävla fort. Helvete vad han inställde på mig. Han ryckte oss. Bra rätt. Sista minus 50. Badam. Han står väggen vänster. Nice. Kommer vi mot kungen. Fint. Du kan lika gärna skriva att du pushar det. Då jag går in i bollen. Alltså, jag fattar inte att han inte backade då. Nej, ja, verkligen. Jag tror nej, vet, jag får dropp. Jag behöver dropp. Riktigt dåre. Ska jag ta den här eller? Ja, Fille, kan du ta en 4-4? Jag kan inte spela den. Jag trodde inte du hade. Ja. Jag går B. Nej, det går. Jag går röra. Jepson, vill du spela CT eller? Ja, jättegärna. Nice, jag drar bara en snabb pik här på B. Hänger med. Vad är det för flashbang? Jaha, jag tror det gick in. Det var inte min. Ljug inte nu. Ja, va? Han såg mig. Jag smokar på din kontakt. Okej. Tappan, eller? Jag har du kan smoka nu, va? Nej, jag smokar på din kontakt. Så. Smoka nu, men du kommer behöva rota. Bra vet. Du blir rotat till A. Till med. Jepson. Då kan gå till hus. Ja, det kanske är B alltså. Ja, man smokar ju här. Resmokar den där. En borde rota. Länge sedan. Det är fint. De har slängt 3 smokes på B eller vad det är. Därför Jepson som inte säger på stannar kvar. Kommer Libba. En hus. Lilpit eller? Alla du såg hans huvud, Lilpit. Hus död, snyggt. Hus död, Lilpit. Nej, han är under huskopplad. Det var han kopplad. Han kanske inte är Lilpit. Kanske bara såg sånt. Fuck. Ja, det är min runda. Hörru, vad är det för flick på han i appan? Det var ingen Lilpit alltså. Hörru, såg du flicken på han i appan eller? Mm, jag såg det. Åh, han var fan sexy. Ja, han är cool. Kör nejtsmitten. Vi hade lätt kunnat köra en dubbeläcko nu då. Nejtsmitten hade gjort det. Vi kommer behöva en dubbeläcko. Nej, det kommer vi inte. Vi har en 4,5 kev. Mervi drar i årets runda igen. Nice. En second. Close second. Jaha. En beta gick in i hus och en beta gick B. Ja. Helt sjukt. Och en som skulle skriva silent där. Jag tänkte tilta den under mig och dra den. Jag tog ju bort hans vapen för. Kan ligga ett sekund. Ligger vapen hög. Ja, där ligger han. Säg den där står du här uppe nästa. Eller bakom dig, du såg den uppe på balkong. Hallå? Vänster, Filip. Skit i då. Men hörru, save va. Du drar här uppe nästa runda. Sånt. Du såg fortfarande den på balkongdaktan där. Nej. Jo, du gjorde det. Jävla vad du inte lyssnar. Nej, du ljuger. Nej, han inte. Såg en balkong. Han gick upp i fönstret. Slös hit och mitt checkar man. jag kör själv bära. Ja, oh. Sitt typ site A eller något. Så vi köper inte på den här alltså. Nej. Han är kolla lite. Jag stäng. Nej, Jeppe, gå B. Jaha. A menar jag. Nej, gå A. Jag heter Danne. Åh,
smoke och mid. Minus 98 i mid. Död. Fint, chilla nu boys, dö inte. Nu väntar vi på Fille så han jobbar på B. En B. En hus. Så driver han och så. Han är ute. Hur fuck är det möjligt? Ja, vi hoppades mycket på Filip här. Om han flaxar nu sen. Snyggt. Tjufsar. Här då, nästa då. Tre. Mållade. En minut 60. Ja, alltså du fan två i CT. Höll du en så hade med. Ja, det är nice. Jag drev. Sen. Kör. Ja, nu är det läge. Tänker vi det annars, Susken? Ja. Ja. Då stänger vi ner chatlivs. Roger that. That's the way we do it. We're on. Now we're really leaning into them. Fille, boosta mig. Nej. Ska vi dubbla långa nu? Nej. Men jag har inga svar. Boosta mig. Jaha, där ja. Ja, ja. Vad fan tror du att jag skulle boosta där framme? Ja. Jaha, nej. Jag skulle lycka med AIDS-ställen. Jag chillar med att lägga en uppe över car på B, de smakar. Jag har ingen smaker, vi smakar. Tåga i den där. Jag vet, jag vill ställa mig här om du kan ställa vid hörn och beta. En ja. Hus. Smoka lång. Jag smakar hus. Fille, när han smakar här igen då får du... Nej. Han står och pipar lången, legit. Ja, en i mid. Korta. Död, korta. En till mid, var det? En hus. Close, korta. En korta. Framme, korta. Ja, fan, alla. Save bara, save. Ja, vi har inte trodde att de skulle köra. Nu byter lite pussas också. Ja. Fille, skulle du vilja ha mig en godisgolv? Jag har också en godisgolv. Godisgolv. Minigodare. Jag har ju en plockgodis. Vilken var det? Som jag sitter och nafsar på här. Det var en skilja båt. Skilja båt? Skilja hallan menar jag. En pisspin. Ja. Ja. Hero M4 eller? Ska vi köra ja. Astralis och Hero M4 par? Den är googlade. Den jo, är googlade skjut oss. Jag tänkte pika midden lite. Vi kör Hero M4 på B eller? Den är googlade skjut på Stockholms skjut på systemet, vilket inte framgår. Ja. Mary, kan du boosta med den? Mycket mid. Nej! Null. Vänta. Mycket nades mid alltså. Rotta, rotta. Smoke, smoke, molla. Vem smickar det som är helt värdelös? Tyst. Smoke B igen. En till då. Kort. En close på någon. Nej, han är inte kort än. De fejkar rutt, tror jag. Den är uppe korta nu. Nej, det... Till dog mid. En till dog mid. Chilla nu, chilla. Ja, jo, jag är inte född igår.
Ja. Ni har en MAVP där, en AK där. Borta, det har snyggt. Bara löpa på eller? Ja, trade av andra. Ni får fixa PDF. Sista. Flashar, det är pit. Pit, vit! Så era jävla super! Fan vad värdelöst. Minus 70. Jag tänkte säga, fan, se med choken här. Du råchokade ju. Ja, jag kör A-appan. Framförallt skulle Jeppe gå först. Ja, jag tänkte på det också. Han var ju lägst. Mervid, kör du kort eller? Jaså? Åh nej, jag och Danko blev. Jag kör. Bra Danne, bra Danne. Bra. Bra rätt. Jag smockar mid. Det var en till B. Jeppe, skit Jeppe, kör sen. Den är... Hör Mervid, om du kommer att ställa site på den. Alltså. Jag bara gömma mig. Mervid, kom site. Ja, jag går runt långa. Va? När det är hålla långa så de inte kan komma site alltså. Nej. Ja, jo, det borde vi göra. 4 mot 2. Två mål hos banan. Jag vet inte om det var två av... Och smoke här också. Mycket nöjd så här i alla fall. De rotar nog. Fejkar nog B. Nevermind. Bomb B. Bomb B. Bomb ligger just för sen. Jag kan flasha fram det i middagen eller Björn. Nej, okej. Vad var det? Minus 90. Push, kör. Bra. Bra hållgård. Ja, fint. Åh, jävlar vad mycket damage gjorde där, ska jag säga. Och straight in en 4, tack. Vad fan. Åh, yeah. Idiot andas. Åh, så det. Clear the area. Fan vad vilsen är. Flashar man andan. Åka med. Mycket skit med alltså. Tre banan. Jag vet inte varför jag... Vandyket. Jag vet inte varför jag pikar. Jag tänker att ni kan flasha banan men jag har aldrig fått en bra flash i banan. Ingen av dem var... Alla ska gå skönt. Kolla, boosta mig. Kolla boilen. Kolla. Nej, alla menar jag. Alla! Alla, boosta mig! Kan du bestämma vilken örsnitt du vill snacka med eller? Så va? Ja, jag vet inte vad fan varför alla är B för. Vi kan gå upp mid nu. Japp. Yep. Många hus, många hus! Wow, två hus. Det är A, det är A, det är A, det är A. Balkong, balkong, balkong. En till. Va? En till, minus 60 hus. Där är den. Jävlar vad jag laggar. Bara. Ja. Oh. Jag ska döda båda två som försöker skriva pit. Med eldar? Ja. Oh. Ring då. Vad gör du då? Det där är helt sjukt. Men jag överlever i vilket fall. Simba dog. Ja, men jag överlever ju där ändå. Är det Nikon? Ja, det var det. Move it! Flyby om 3, 2, 1. Hora. Fille, boosta mig här sen. Moka, Fille. Jag vet inte, Fille! Sätt dig här, så boostar vi. Har du Kev? Bra, Danne. Har du Kev, Filip? En hus. Ja. Bra.
En till banan minst. Skynda dig. Bra örat, ta det lugnt nu. En hus. Saker. En hus. Ja, men jag... Vart hus? Jag vet inte, jag hör... Eller är det du som steppar? Mycket B, mycket B, mycket B. Sluta snacka så jävla mycket nu, boys. Backa, Danne, backa av. Jävla pladdergadder, alltså. Kom inte vapen. Ligga akor. Nu är det oklart här, nu är de säkert rotat tillbaka. Hör ett jävla skit. Nu... En... Åh! Nu är det oklart där. Ingen banan, höga. Jag såg mig i söcken. Ja. En skitröna. Jävlar vad det är. Jag pushar banan. Resmoka. Jag kommer måla. Ja, gör det till. Nu. Tack. En söcken. Alltså, jag lackar. Inga banan, inga banan. Det är GG, vi vinner den. De är ved. Bra. Fan! Bra, bra. Ja, bra, Gurg. Och Gurgen.